Ja, men vart vid arenan? Det är jättestort. Stort. Så, Hugo. Då kör vi. Åt andra hållet. Studio Allsvenskan i Europa är tillbaks och den här gången kommer vi till ifrån London, närmare bestämt Chelsea. Så är det, och där är vad Big Nine handlar om, de största matcherna från de största ligorna, och Chelsea är givetvis given på kupongen ofta. Så vi ska ta reda på vad är Chelsea för klubb, eller hur Rubo? Precis, och det är just därför vi står på Fulham Road, precis inför avspark. En snedspark från Stamford Bridge för att ta vara på känslorna, prata med supportrarna, äta maten och helt enkelt ta reda på vad det är för klubb. Robben fucking Wolves! Och för bara några minuter så kunde han omöjliggöra den här grejen, för då gick det bussar och bilar och massa skit. De stänger av den här precis någon timme innan, så att alla kan komma vällande ut i tunnelbana, hållplatserna, stationerna och husen överallt, för att samla sig, pubbarna runt omkring, och sen ta sig in till arenan som ligger precis nätt till höger här. Så häng med nu! Vibes only. Vad är vi nu då, Biro? Va? Hur nöjd är du över att ha landat i London? Jag är glad att vi landade. Vart går vi då? Se om vi kan hitta den blå containern jag vaknade i också. Vad fan är detta alltså? Vad fan har hänt här liksom? Då låg den liksom vält ner. Så jag tänkte, okej, vad är jag nu? Nu är det på ett jävligt märkligt ställe. Ja, London. Okej, men vad? Så tänkte jag fortfarande packa och tänkte, vad fan är det här? Liksom? Så går, fan, det är ju en container jag ligger i. Liksom. Det måste man ju ta sig ut. Men jag ska ihåg den här sakligen när man är 19-20. Liksom, ja, men det. Så kommer man nu, ingen aning om man är. Och den där jag vet är Circle Line. Den åkte vi igår eller när fan det var. Circle Line, du hör ju namnet, det är ju inget bra va. Så jag går ju ner i den här jävla tunneln och bara sätter mig på den här Circle Linen. Jag vet inte hur många varv tills jag då till slut hittar att jag går av i Bayswater där hotellet låg. Sen hittar jag en hel dag borta. Vi kan väl konstatera att Hugo kanske tar sin första bild just nu. Klassiker! Klassiskt misstag! På första övergångsstället. Jag kollar rätt där. Nej, vad fan, det kom. Nej, det är fel håll på. Det är en hel affär med italiensk mat. Jävla dröm alltså. Jag ska försöka boka en italienare som byrå blir lite glad nu när vi ändå är i London. Så. Patronen. Tjena. Lillpatronen som vi kallar den. Kaliber 9. Jag tror det var något annat. Jag vill säga så här att idag äter vi italiensk, men imorgon då ska han få smaka fish and chips. Fish. Ja, precis vad det är på. Ja, men chichonis vad vi vill kalla det här i Shoreditch, och bjöd Biro på italiensk, för imorgon så blir det ju fish and chips. Ja. Tyvärr kunde vi inte filma allting. Det är lite så här på vissa ställen i London. Mm. Men du, vad är Boomerbyrå? Boomerbyrå har dragit hem. Ja. Han var trött. Ja. Ses vi han försökte skjuta på frukosttiden imorgon också. Någonting med. Vi syns 9:30, sa han. 9:30. Men vi har sagt 8:30 där någonstans. Ja. Försöker han skjuta på. Imorgon, då blir det Chelsea. Det blir nice. Aren't we all? We're going for some fish and chips.
britterna är precis som italienarna bra på det gamla. Det tycker jag vi ser när vi går runt i London också. Men häng med nu, för nu blir det turist à la Hugo. Vi kommer till det bästa så här långt in på London. Ja, vem? Stora Ben. Nedanför, man ser ingenting. Oh, Big Ben är fin, men titta där borta. Där har de en stor Paris-hjul som de smällde upp för en 10 år sedan. Om vi ska ta göra det till en av världens största sevärdheter. Det är det jag fattar, jag får inte det att gå ihop alltså. Ja. Okej, så här är det också att när vi då går och gör de här reportagen så har ju då vår Fabian som filmar Örosnäcken. Du går ju och pratar för dig själv och när ingen hör, fast han hör på engelska sjuka grejer. Vad håller du på med? Nej, men jag har varit in min brittiska, du vet, som precis som i Italien. Jag vill kunna ta mig runt. It's a bloody hell of a nice clockwork tower, isn't it? Originally it's called Elizabeth Tower, but now we can call it a mighty Big Ben, of course. It's artwork. Man kan... De brittiskt passerande är ju lagom imponerade. Ja, men ändå, det är generöst. Mycket bättre än min engelska. Jävla klocka som är en av de största grejerna. Liksom. Det ser ut som en så överdimensionerat födelsedagsljus som man sätter i en gräddtårta. Liksom. Men den går alltid rätt, klockan. Fast en timme fel, om man tänker svensk tid. Sorry. Ja, men det är ju helt omöjligt att prata om klubben Chelsea utan att omnämna Roman Abramovich som ägare. Som nu har sålt klubben till slut. Han har ju då plöjt ner över 1,5 miljard pund under sina drygt 20 år i Chelsea. Nej, men jag tycker väl att han är någonstans starten på hela den här moderna fotbollen som jag har tagit över i Europa de två senaste decennierna. Just den här skillnaden modern fotboll, gammal fotboll som kanske den brittiska kulturen också stod för innan hela liksom Premier League blev stort. Jag tror inte det finns någon väg tillbaks efter, som ni är inne på, han satte liksom, han var en pionjär, satte tonen för över 20 år sedan. Det finns liksom ingen väg tillbaks nu. Utan, och det är också, man kan ju säga att man tycker väldigt illa om den moderna fotbollen och dess avart i mångt och mycket. Men faktum är, som ni är inne på, stora framgångar, stora supporterskaror och stenhårda, riktigt helhjärtade sådana vi har träffat också, Chelsea-supportrar, har ju också fått vara med om att vinna en väldigt massa segrar tack vare honom. Det är ju den verklighet vi lever i och det är den verklighet vi har haft i modern fotboll de sista 20 åren. Vi står utanför det etablissemang där fotbollsklubben Chelsea bildades. Hugo är ju den som har läst på allra mest och den hette den här puben tidigare, vadå? The Rising Sun Pub. Bättre namn kan jag tycka. Ja, nu är det The Butcher's Hook som den bytte. Jag vet inte exakt årtal när den bytte, men det är här inne som Chelsea Football Club bildades 1905, den 10 mars. Vad sa så? Ja, så vi kan ju säga så här, vi har försökt komma in, vi ville äta fish and chips, men det är bara de som har biljetter till matcherna som får komma in här, så ja. Vi får tyvärr inte komma in. Sorry guys, we don't have to go in front of the... All right. We'll leave. Thank you. Thanks. Ja, så ser vi, får inte ens filma utanför. Inte ens utanför, men det skiter vi i. Ja. Är du sugen på fish and chips nu? Nej, men vad vill jag ha med det? Är det här eller? Välkomna. Nu ska vi få äta riktig brittisk mat. Vad gör man det bäst innan match? Jo, här. På fish and chips. Någonting. Jag hade ju en del fördomar om London och England när jag åkte hit. Det måste man säga. De flesta av dem har ju besannat. En del har till och med blivit mycket värre. Men ja, när man kom hit däremot, här inne var det fantastiskt fint att få komma hit. Varmt väl mottagande, trevlig personal, alla var glada att vi fick vara med och vi får vara med och filma och de fixar en massa. Kändes bra, nu är man glad igen. We'll be right back.
Ja, men nu har vi ju fått in våra fish and chips här. Otrolig size. Jag tog en large. Biro, hur känns det nu första gången du äter fish and chips? Men det är bättre än vad jag tror. Jag trodde det skulle komma i sån här 40 tidningspapper. Du vet på någon gammal sån där. Du vet, som man fick ju i en benbit typ med någon gammal fisk. Och sen tänkte jag, kolla, det är massor med fisk i den här. Och den här jävla såsen till gör ju det hela. Den stekta potatisen går ju bort. Och men de andra, den där också. Aldrig ätit förr. Pressade ärtor. Exakt, varma pressade ärtor. Ja. Mycket gott. Klart över förväntan. Kolla, titta vad fin den är, vit och fin. Kolla fisken. Titta på den. Nej, bättre än jag trodde. Gott. Titta på den. Ja, men på riktigt. Jag tror inte det skulle vara så jävla mycket fisk. Alltså. Som vi skulle säga i Göteborg. Ja. Fina fisken. Exakt. Kan du dra vad du sa vid frukostmatsalen då? Kom fram till Hugo, en liten servitris, och frågade... Finnish? No, Swedish. Jag har lärt dem väl. Orkade du skicka vattnet också? När hon såg att vi var nöjda. Nu såg inte jag hon stod i köket mot servera, men hon var väldigt glad. Då fick det stolta leendet att... Titta vad vi kan. Vi vet nog fan hur man friterar en fisk i den här delen av London. Era jävlar alltså. Och Birro, hur lyder de dem? Man kan citrona dem där också. Ja, men det är bra. Ja. Så i Birros resa, matresa genom Europa i fotbollens namn. Birros kulinariska, kulinariska matresa i fotbollens namn. Genom Europa i fotbollens namn. Det är en lång titel. Ja, den är så ta den igen. Ja, Birros kulinariska matresa genom Europa bra, i fotbollens namn. Bra. Hur många Don Tomaso blir det? Man måste ändå vara lite vänlig. Förväntningarna var väldigt låga. Tankarna innan var halvfördomsfulla. Jag har fått dem reviderade. Det måste man erkänna när man får sina fördomar reviderade. Det blir fyra svaga Don Tomaso. Det är bra betyg. Ja, det är bra betyg. Jag kan säga att det är den bästa fish and chips jag har käkat. Så gå till Kennedys precis utanför Stamford Bridge. Stenkast bort. Det är till och med Who's the biggest for you as a Chelsea supporter? Peter Osgood. Yes. Yeah, no one better. Yeah. Right, Peter Osgood. It's my idol when I was a kid. It's my idol now. There ain't no one better than Osgood. Zola was a good player, but you know, Peter Osgood, the king. Sorry, sir. No film at Chelsea property. Can you come up, please? Thank you. Filmar du eller? Du får hoppa fram lite. Ja, jag är tvungen att gå fram några fåtal centimeter för att vi får inte filma på Chelsea Property. Vilket är då precis bakom oss, precis här, lilla gränsen här. Det vi försöker få bildbevis på är ju då förstås, det är ju förstås statyn av Peter Osgood. En av de, om inte den största Chelsea-legendaren någonsin. Britten Peter Osgood, anfallare som gjorde hela 150 mål på 380 matcher för Chelsea under två säsonger. Han lyckades ju göra mål både i båda debuterna. Sur på dig. Båda debuterna. 64 och 79. Backa ut vänster. Och la av. Ja, ni hör ju. Man blir ju nervös när man står här med övervakad av authorities. Men Peter Osgood, vilken spelare. Och då står han ju där fullt berättigat i en staty precis utanför Stamford Bridge, som den legendar han är. Innan han la skorna på hyllan efter säsongen 79. Ja. Vi får tyvärr inte filma åt det hållet, för att det är Chelsea Property. Det är sjukt vad den moderna fotbollen har inneburit, va? Nej, men det kan man ändå säga, det här med att när vi ändå pratar om stora klubbar, att det inte bara på gott. Om man jämför liksom Italien mot England till exempel, ja, så är det mycket svårare att få biljetter. Det är mycket hårdare vad man får filma, det är mycket hårdare man får göra. Men sen finns det ju såna härliga profiler som Pat som har hållit på Chelsea i 68 år. Ja, 62 eller 68 år, det kan han berätta själv. Men, nej, fantastiskt. Pat. Perhaps to like rank the London clubs by the, who's the biggest? Which order would you say it is? The mighty Chelsea. Absolutely. Who else is one of them? I don't know. Who's one of them? That's the most successful team in the last 20 years in British history. Put that on your toilet. Yeah. Tell that to Arsenal and Tottenham. Actually, now when Abramovich has sold the club. I'm gutted. Why did they pick on Abramovich? Why did they pick on Chelsea?
Dallas som är överens om att Abramovich bra var bra eller dålig. And having an association with an oil baron, if you will, as we call them in the UK, all that, perhaps that's a good thing for Chelsea that they sever their contacts with Roman and, you know, move on to the next stage. Which is the biggest rival, in your opinion? Like, in my opinion, yeah. Tottenham. Tottenham. Yeah. Why? Because he's gone back a long time, you know what I mean? Yeah. 67, when they beat us in the FA Cup final, you know what I mean? And yeah. Since then, been just a lot of aggro between us, and we just love beating them. Yeah. We used to call it three-point lanes. You know? One header every time. Chelsea has... You've been a fan for Chelsea for a long time, I can see all that. All my life, 62 years. 62 years. Yeah. What kind of club are Chelsea going to be now, do you think? Well, hopefully a better club. Better club? Hopefully a better club, mate. Yeah. Bigger stadium. Yeah. You know, attract more better players. Hopefully. Yeah. Bigger. Nice to meet you, Pat. Nice to meet you, boys. Good to see you. Yeah, good luck today. Yeah, thanks. Som sagt, det är ju som du har varit inne på. Det är ju väldigt många svenskar som gillar och älskar London. Ja, och fotbollslagen. Exakt, som är uppväxta med både fotbollen och med kulturen och med publivet och med musiken och allting. Och det behöver man ha stor respekt för. Och därför är det också en anledning till att Studio Allsvenskan Europa valde att åka till London som andra resa för att ta reda på, okej, vad är det för stad, vad är det för klubbar, vad är det vi har? Ja, och då får man träffa någon som Pat. Som Pat, ja. Eller guldställen som Kennedys, ja. Seafood. Ja, gott! Ja. Ja. Det är bra. Det är riktigt bra. Arsenal? Arsenal.